Men hallå, hallå, välkomna till Phantom Bang, Kambodja. Och i denna video ska jag faktiskt ta mig vidare i Kambodja. Och jag har bokat en buss för 12 dollar. En 3 timmars buss för 12 dollar. Och ska ta mig norr ut från här till något som heter Siem Reap och Angkor Wat. Så häng med på en liten resevlogg, blir det en riktig resevlogg. Och det är väldigt smidigt att boka och turister i det här landet, för man bokar bara en buss via vandrarhemmet eller hotellet man bor på. Så ja, den här är den lokala marknaden. Men häng med så får vi se hur en bussresa i Kambodja upplevs. Så man vet aldrig vad man förväntar sig i det här när man är ute och är på resande fot, så att säga. Ja, men vi är på väg mot busstationen. Va? Det var smidigt, så jag har egentligen suttit och väntat på att det ska komma igång här. Så ja, vi kör en bussresa i Kongkong. Då har vi kommit till busstationen, eller Gingebok, tror jag det blir. Jag tror det. Men ja, tror det blir minibuss. Som sagt, man vet inte riktigt vad man betalar för, men 12 dollar kostar den här resan. Då. Så ja, det är någon typ av busstation. Jag tror inte det är the main bus station. Man kunde nästan ha gått dit. Ja, men vi är på gång nu allå mot Siem Reap. Siem Reap. Vi är på väg. Vi har åkt ungefär 5 minuter och stannat vid ett hostel. Så de blev upphämtade hostelet, men inte jag. Men ja, det blev personbil nu istället. Så ja, en stor personbil. En Toyota ska vi åka med till Siem Reap. Så häng med. Se hur mycket jag filmar, vet jag inte. Men ja, vi kör nu då. Thank you.
till en liten paus från bilen. Så ja, vi är nog ganska nära. Vi ska faktiskt. Men så här ser en bensinstation ut i Kambodja. Ja, och så här ser motorvägen ut i Kambodja. Här kommer lite, ja, så här kan du se. Ja, ja. Tôi trước 100 lệnh đi vào đào rồi không? Từ đấy vô nhầm tư liệu. Vô nhầm tư liệu kia nên đi mua một liệu đại rồi. Tư liệu. Anh ấy bay lên nào thì tăng lại. Ja, välkomna till Siem Reap. Då, ja. Yes. Vi, ja, vi kör mot vandrarhemmet nu. Och jag hoppas att det här ska vara inkluderat. Svara med vad, men sen så får vi fel. Ja, men här är vi. So just give me the information on WhatsApp, yeah. And then I will text you back. Because like for the I WhatsApp that is you have to make a plan for tomorrow or something. Tomorrow I will just rest tomorrow. So. Okay, so you will rest for tomorrow, like maybe like for the daytime or something. I will just let me know on WhatsApp. Yes. Just write me on WhatsApp. Okay. Yeah. Okay. So like for everything, like if you have to make a plan, you can just tell me. Yeah, yeah, and yeah. And then yeah. I just come to pick you up. Yeah, and then I just come for show you a map or something for Angkor Wat map or something. Yeah. Yes. Yeah. And then we have to talk. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, perfect. Yes. Okay. Yeah. Yeah. Okay. Thank you. Thank you. Thank you very much. Bye. Hope to see you soon, yeah? Yeah, yeah, yeah. Thank you. Hallå, som sagt, nu har jag checkat in på vandrarhemmet och är på väg att käka något. Så ja, det är egentligen första intrycket av Siem Reap. Så ja, jag ska göra det här. Jag ska äta just nu. Sen så är det Angkor Wat är ju det är väl huvudattraktionen i den här staden. Eller inte i den här staden, men det är den som hela staden är uppbyggd kring. Så det är ju en typisk stor turiststad. Men så, men vad säger man? Eller så vad säger man?
Ja, det var ju en ganska smidig resa hit från Battambang. Så ja, jag avslutar med vloggen här. Så ses vi i nästa vlogg. Och tack för att ni har tittat. Och nästa vlogg så blir det kanske Ankarvat. Eller så blir det något annat kul härifrån. Men nu blir det mat. Så ha det bra. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.